Jag läser ur Romarbrevets 12:e kapitel. Ty liksom vi har en enda kropp men många lemmar, alla med olika uppgifter, så utgör vi, fast många, en enda kropp i Kristus. Men var för sig är vi lemmar som är till för varandra. Vi har olika gåvor allt efter den nåd vi har fått. Profetisk gåva i förhållande till vår tro. Tjänandets gåva hos den som tjänar. Undervisningens gåva hos den som undervisar. Tröstens gåva hos den som tröstar och förmanar. Gåvan att frikostigt dela med sig. Att vara nitisk som ledare. Och med ett glatt hjärta visa barmhärtighet. Här står jag. Jag är en kropp. I den och med den lever jag mitt liv. Min kropp, den består av olika delar. Olika, men lika viktiga. Jag har ben och fötter som gör att jag kan stå stadigt och som hjälper mig att hålla min balans. De hjälper mig också att springa och cykla, simma och gå, fort eller långsamt. Och så har jag mina händer. Mina händer, de har fått vara med om mycket. De har städat bort smuts, plockat blommor, knådat degar, spritsat födelsedagstårtor, hållit i penslar som har målats färgglada bilder. De har också varit med och byggt kök och så har de skrivit. De har skrivit jättemycket. Mina händer, de har också hållit i andras händer. De har rört vid andra som har behövt tröst. Och mina händer har hållit i mitt barn när han var väldigt liten. Och så har jag mina armar. De har jag kramats med. Men också burit mycket. Många kassar och väskor. Och så har jag mina ögon. Som jag ser och upplever världen med. Färgerna, ljuset och formerna. Öronen som lyssnat på timmar av musik. Och munnen som formar mina ord. Ibland kommer det bra ord ur min mun. Ord som jag är stolt över. Ord som är bra för mig och för mina medmänniskor. Ord som: du är fin. Jag är glad att du finns. Tack för att du tänkte på mig. Jag saknar dig. Ibland har det kommit mindre bra ord. Eftersom jag har varit besviken, arg eller ledsen. De orden har jag skämts över. För de går aldrig att ta tillbaka. Här står jag. Och jag är en kropp. Den är inte perfekt. Och Gud vet att jag inte alltid har varit snäll mot min kropp. Jag har inte tyckt att den har varit tillräckligt bra eller fin nog. Men idag så är jag glad över allt den har gjort och allt som den kan göra. Min kropp är alla dess funktioner. Inte ett objekt för mig själv eller andra att bedöma. Kroppen är min. Och i den lever jag mitt liv. På samma sätt lever du ditt liv i din kropp. Vi lever också våra liv tillsammans i samhällskroppen. Och som Paulus också skriver, så lever vi vårt församlingsliv som en kropp i Kristus. Precis som vi kan se, uppleva och tolka världen och livet som individer, så kan vi också göra det tillsammans i gemenskap.
Vi är alla delar av någonting som är större än bara jag. Vi bidrar var och en med det vi har att ge till varandra. En del undervisar andra, andra vårdar och tröstar. Andra delar med sig av det som de har. Andra är bra på att förlåta och visa barmhärtighet. I en fungerande församling och i ett tryggt och fungerande samhälle så får alla vara med och ge av det vi har. Där finns utrymme för oss alla att leva och att få utvecklas. Vår samhällskropp, vår kropp i Kristus som ju är kyrkan och vår egen kropp, det är våra kroppar. Och i dem får vi leva vårt liv. Det liv jag och vi alla fått som gåva, helt gratis från Gud. Livet är något vi lever i relation med oss själva, med andra och med Gud. Med alla de utmaningar och alla de glädjeämnen som det innebär att leva. Och varje morgon får vi börja om, omslutna av Guds nåd. Solen stiger, nåd, jorden vaknar. Ska vi få be Herrens bön, vår Fader, och var med, gärna med hemma, du som tittar. Låt oss be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver.
förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och visar dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid och fred. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Du är solen en försommardag, ditt leende porlar i bäcken, din närhet i en västanvind och blicken, en droppe i dagkåpans blad. Du är afton i drömmarnas land, skuggorna famlar i mörkret. Min längtan är i det som är. Du finns där och hör när jag ropar ditt namn. Famna mig, rör vid din själ och väck mig, dansa mig över. Framtid som rinner.